Vi kikar på höjdpunkterna från den här kvällen mellan Växjö och Malmö. Var det Dominic Bock som hade den bästa chansen i första perioden, men ribban i vägen den gången när Bock var nära att göra 1-0 för Växjö. Nu fanns ju ganska många möjligheter, men det dröjde ända tills den här situationen när Linus Fröberg får pucken från Dominic Bock. Då är det 1-0 för Växjö. Peter Andersson också med en passningspoäng. I slutet av andra perioden skulle komma en kvittering. Det är Axel Wemmenborn som är på rätt plats. Får den där målvaktsreturen från fast på sig och styr in den. Hetta och Forsberg med passningspoäng när Wemmenborn kvitterade 1-1 efter två perioder. Och så kom då avgörande till tredje. Peter Andersson snor pucken från Emil Sylvegård. Och han hittar Filip Cederqvist som är kylig. Där han avslutar och får in pucken vid stolpen. 2-1 för Växjö. Andersson med ett strålande förarbete. Och Cederqvist med ett kyligt avslut. Och sen är det ytterligare en fin individuell prestation av Jontila här. När han får loss den för Roman Horak. Som kan stänka dit 3-1 pucken. Horak, läckert framspelad av Jontila. Och då var det återigen 3 poäng för Växjö här i Vida Arena. Efter det så kontrollerade man matchen. Och Viktor Fast släppte inte några fler puckar, utan Växjö kan återigen fira här inför Lakers lakejer. Filip Cederqvist, vad kände du efter segern här mot Malmö, Filip? Ja, jätteskönt med 3 poäng. Fortsätta vinna här hemma, det är starkt. Ja, 9 vinster i rad i Vida Arena. Vad säger du om den sliten? Ja, publiken hejar på, så det är jättekul att gå ut och spela. Så de ger oss självförtroende hela tiden. Mm, och du fick ju spela en av huvudrollerna här i tredje perioden. Med det här målet, berätta hur du uppfattar situationen. Ja, Peter vinner pucken där i mittzon och så lägger han en fin pass till mig. Och sen så skjuter jag snabbt bara och så går den in. Så det var jätteskönt.